Så tar vi oss an den som just nu i alla fall, jag kanske lägger till någonting senare, men just nu är i inspelande stund här den sista delen i den här delen av lektionsserien som hela lektionsserien handlar om grundlagsreglerad demokrati. Och vi tittar nu på det ena benet för vad en demokrati är, nämligen demokratiskt beslutsfattande. Och vi har tittat mycket på då första kapitlet, första paragrafen, regeringsformen. Borde jag ju ha med här också såklart. Där mycket av de här bestämmelserna finns kring vad är demokratiskt beslutsfattande. Och sen så bygger vi vidare på det och tar lite fler lagrum och lite fler exempel och lite sådär. Det står att vi har ett parlamentariskt statsskick. Och då vill jag att vi funderar lite över vad det är, så ska jag prata lite om det. Och det kan man göra utifrån en parlamentarisk makthierarki. Som leder oss ner till vad är parlamentarism? Och vi har ju pratat om att folket är de som styr i Sverige. Det här är ju jättetydligt i första kapitlet, första paragrafen. All offentlig makt i Sverige utgår från folket. Därför hamnar vi högst upp i den här makthierarkin. Sen så pratade vi alldeles nyss om att Sverige är en representativ demokrati. Det vill säga medborgarna lånar ut makten till sina representanter i till exempel riksdagen. Och de får då fatta beslut åt oss, kan man ju nästan säga, i politiska frågor. Vilket ju då gör att nästa liksom steg ner i den parlamentariska makthierarkin, där har vi riksdagen. Och det är då folkets främsta företrädare. Framgår 1.4 regeringsformen, första kapitlet, fjärde paragrafen regeringsformen. Där står det att att riksdagen är folkets främsta företrädare. Parlament, om vi tänker på ordet parlamentarism, kommer ju från ordet parlament delvis. Och parlament, det svenska parlamentet är ju riksdagen. Så därför blir det lite logiskt att tänka att efter oss i makthierarkin, det vill säga efter folket, medborgarna, så kommer riksdagen. Ja. Riksdagen då fattar beslut om samhällets viktigaste spelregler, till exempel grundlagarna som vi nu håller på att jobba med. Visserligen med stöd av folket genom att vi får vara med och bestämma i det där valet mellan beslut 1 och beslut 2 i riksdagen om grundlagsändringen. Och om lagarna bestämmer de med, alltså alla lagar är det riksdagen som beslutar om. Det har vi ju jobbat med i andra kurser också. Och det här framgår av 8.1 regeringsformen att det är. Det tittade vi lite på nyss, 8 kapitlet också i regeringsformen. Att det är riksdagen som fattar beslut om lagar och grundlagar. Riksdagen utser också en statsminister. Det har jag också nämnt innan och där framgår 6.3 som i sin tur utser regeringens olika statsråd, det vill säga ministrarna. Framgår 6.6 regeringsformen. Så att, okej. Folket i toppen, vi lånar ut makten eftersom vi är representativ demokrati till vårt parlament, det vill säga riksdagen. Riksdagen fattar beslut om de viktigaste sakerna, de viktigaste ramarna för spelreglerna i samhället, det vill säga grundlag och lag. Och de utser en statsminister som i sin tur utser sina ministrar och bildar en regering. Och det är då nästa steg i den parlamentariska makthierarkin, nämligen regeringen. Riksdagens 349 ledamöter kan inte liksom jobba med allt vardagligt vad gäller politik och är inte heller de som ska verkställa de politiska besluten. Men de som ska verkställa de politiska besluten, det är regeringen. Och delvis så gör regeringen det genom att de utfärdar förordningar som tolkningar av lagar. Och det har vi ju pratat om innan när vi pratade om rättsreglerna. Vilka de är och så. Och det är regeringen som styr landet. Och med det menar man helt enkelt att de ska ta den gällande lagstiftning och grundlagarna och vanliga lagar och tolka dem och ge sina myndigheter i uppdrag att förverkliga allt detta. Och det gör de delvis genom sina då förordningar som tolkar lagen och grundlagen. Så. Det är ett sätt för dem att styra landet på. Ett sätt. De har lite andra maktbefogenheter också. Som vi inte tittar jättenoga på just i den här delen av den kommande
konstitutionella rätten faktiskt. Inte så mycket detaljer kring det. De styrande har riksdagens förtroende. Och här är en väldigt viktig del i ordet parlamentarism. Nämligen att ja, eftersom det är folkets vilja som ska lysa igenom och vi utser våra företrädare, de sitter i riksdagen. Som sen i sin tur då indirekt ifrån oss lämnar över makt till regeringen. Så måste det kunna återkopplas på något sätt till riksdagen. Så att riksdagen har möjlighet att avsätta enskilda statsråd, det vill säga enskilda ministrar, eller hela regeringen genom att till exempel avsätta statsministern, då faller hela regeringen. Och det har vi i någonting vi kallar för misstroendeförklaringar, och då är vi på 13.4 och 6.9, vi hoppar lite fram och tillbaks, där har vi vad som händer om statsministern avsätts genom en misstroendeförklaring. Okej, lite lagrum som jag inte går in och tittar på nu i detalj. Gå in och titta själva, gå in och läs. Men framförallt så vill jag att ni ska få med er då, vad betyder parlamentarism? Jo, men parlamentarism är enligt vissa definitioner så är det helt enkelt bara att regeringen svarar inför riksdagen. Det vill säga att regeringen är ansvarig inför riksdagen. Riksdagen kan besluta att avsätta regeringen. Men om man pratar om den parlamentariska makthierarkin så börjar vi med att titta på just att det är folket som ska bestämma. För att man ska förstå varför regeringen svarar inför riksdagen som det står här. Jo, folket är de som ska ha makten. Vi lånar ut makten till riksdagen. Riksdagen lånar ut en del av den makten till regeringen. Och då är det viktigt att riksdagen som sagt var svarar inför riksdagen och riksdagen har möjlighet att avsätta enskilda statsråd eller hela regeringen. Det var min lilla prata om parlamentarismen. Och då kan man stanna upp och fundera lite igen. Vad krävs av medborgarna, det vill säga av dig och mig, för att systemet med folkstyre som vi nu har tittat på ett gäng olika lektionsdelar här. Vad krävs för att det ska fungera? Alltså vad har vi för ansvar för att se till att det här blir någonting bra? Jag menar, är det en demokrati vi lever i om det står precis så här som det står i våra grundlagar och det är reglerat på det här sättet fast vi medborgare skiter i vår demokratiska rätt att till exempel gå och rösta? Ja, så fundera lite kring sådana saker. Vad skulle krävas, eller vad krävs av oss för att få detta system att fungera? Och sen kan man också fundera på, är alla demokratiskt fattade beslut bra för demokratin? Alltså försök att hitta exempel på, inte liksom faktiska, utan bara hitta på liksom så här, den här typen av beslut skulle vara dåligt för en demokrati. Och om de då är fattade i demokratisk ordning, på det sättet vi har pratat om nu. Om besluten är fattade enligt det här systemet, att om ni kommer ihåg, vi backar lite, så säger vi att folkstyre skulle vi kunna säga handlar bland annat om att vi har regelbundna politiska val. Okej, vi har regelbundna politiska val. I de här regelbundna politiska valen så utser vi då våra representanter eftersom vi är en representativ demokrati. Våra representanter fattar beslut. Är alla de besluten bra för demokratin? Och i så fall, om de inte är det, är det då demokratiskt? Det kan man ju fundera hur mycket man vill på, tänker jag. Och jag vill att man problematiserar hela tiden kring begreppet demokrati. Och inte tar någonting för givet, utan man tänker att allt det här vi pratar om. Oavsett om man väljer att köpa allting eller bara vissa delar. Men sätt det i relation till varandra. Funkar det ena utan det andra? Är det en demokrati bara för att vi kan garantera att besluten är fattade i demokratisk ordning? Utifrån en tank om folkstyre. Eller måste det in andra saker också? Och sen kommer vi lägga på. Nästa del i den här lektionsserien kommer handla om demokratins innehåll, värdegrund, målsättningar. Och då kommer det kompliceras ytterligare den här tanken med vad krävs egentligen för att en stat ska kunna kallas demokratisk. Bra. Det här var den första delen. Eventuellt kanske jag lägger på någonting om jag kommer på något senare, men den första delen som alltså har handlat om grundlagsreglerad demokrati i form av demokrati som metod för att fatta politiska beslut. Tack!